För mig måste en bra ledare ha passion. Man måste älska och göra skillnad. Och jag tror att en bra ledare i den moderna Sverige behöver också se större saker än bara sin idrott. Janne har alltid för mig varit en väldigt stor förebild när det gäller just ledarskap och kunna möta människor på den nivån de är. Både på personlig plan och men även hockeymässigt. Jag tror helt ärligt att jag inte hade blivit tränare själv utan Janne. Min uppdrag i klubben här det är nog alltid från att bära klubbor och fylla på vatten till att vara ordförande för klubben. När det gäller vår klubb nu då, så har vi alltså växt på 4 år från 20-25 spelare till 150 spelare ungefär. Och det kommer alltså spelare från ungefär 30 länder från hela världen kan man säga. Vad vi har gjort är att vi har jobbat med sponsorer. Så vi har ett antal sponsorer då som har sponsrat utrustning. Från nu i år, 2017, har vi lyckats med bedriften att inte en krona kostar för de som kommer hit. Han har skapat förutsättningar för oss nu i och med den här nya klubben. Och jag kommer ihåg när han sa det att han hade en dröm att skapa en egen hockeyklubb där damerna kommer i fokus och prio 1. Och nu står vi här några år senare, så det är riktigt gött. Janne är en otrolig kämpe. Han brinner verkligen för det han gör. Han har stöttat mig i allt vad kärlekhockeyn innebär. Det är han som har tagit in i husen. Han har betytt otroligt mycket. Han har gjort. Vi måste se till att idrotten också tar hand om alla. Alla ska ha en plats. Och Mikael han är ju här och rullar in och ungarna ser honom och hälsar på honom. Och han blir en människa. Han blir inte en rullstolsbunden, han blir Mikael. Relationen, mötet skapar broar mellan människor. Och det tror jag är det viktigaste. Jag vill vara med och bidra till att förbättra livssituationen för ungdomarna här uppe. En av våra tjejer som är från Libanon, hon sa så här att hockeyn har inneburit för henne att hon kan fokusera på skolan. Hon har fått mål, hon har fått drömmar. Och jag tror att idrotten kan ge barn just det här med att sätta fokus, att ha drömmar om någonting annat. Och barn utan drömmar, de har en väldigt taskig framtid till mötes.